En olikhet här så kan vi lösa på precis samma sätt som om det är en likhet med två undantag Vi ska inte dividera eller multiplicera med negativa tal. Då måste olikhetstecknet byta eh, håll. Men så länge vi inte gör det så kan vi betrakta det här olikhetstecknet som en vanlig likhet. Så jag löser den på samma sätt. Jag vill få x ett ensamt så jag tar minus två här på båda sidor. Och då får jag x Större än 9 minus 2, det blir 7 där. Så x är större än 7.